Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till LEGO Star Wars The Skywalker Saga Extra. Idag hörni så ska vi plocka ett datakort så att jag kan få 10 gånger pengarna, den sista pengamultipliern, och det kommer bli amazing. Och jag hade tänkt att vi ska, inte Cantonica, vi ska faktiskt vara här i Yavin 4. För här var det i The Great Temple, så verkade det såg ut som att den var väldigt, väldigt lätt att kunna plocka. Så jag tänker att vi börjar med det och sen så ser vi vad jag vill. Det är inte så att vi ser vad vi ska hitta på, för jag vet redan vad jag vill göra, utan jag vill ta mig tillbaka till Hoth och hämta de här karaktärerna som jag inte har hittat, för jag är så nära på att få 100% på Hoth. Jag är så nära. Men jag känner att jag vill ha massa cash-holas. Show me the money. Execute the money order. Varför byts den här? Varför blir det alltid den här? Jag vill inte ha en bomba. Jag kan ta till bubba. Bounty hunter, jetpack mechanic, delivery man. Jetpack mechanic, delivery man. Oh, där. Du. Där. Kom han fram och tantade mig. Vänta. Vilken rackare. Den är här uppe någonstans. Inte där. Är den där uppe? Ah, där är den ju. I see you. Men det kan Boba Fett göra. Yes, let's go Boba Fett. Bounty hunter, jetpack mechanic, delivery man. Sjukt nice. 10 kvar. Nej, 9 kvar nu. Det är inte jättemånga. Men det är fortfarande en del. Så där, galet nice. Då kan vi köpa den här datakort. 384 miljoner. Små potatis. Jag har ju faktiskt 156 miljoner kvar. Så där, sjukt nice. Nu har jag alltså 3840 gånger pengarna. Vilket är amazing. Så nu kommer ju pengarna bara rassla in. Ja, men det är inte därför vi är här. Så, vi ska gå tillbaka till Hoth. Hoth. Där är jag fort i Hoth Space. Jag har Space här. Två kassär som jag inte har tagit. Jag vet inte varför. Jag läspar inte. Men det är någonting som händer. Ibland när jag pratar så. Jag tror att det kan vara för att jag ibland pratar alldeles för fort. Det är väldigt viktigt att man inte pratar för fort. Man ska artikulera, prata tydligt. Annars så förstår inte folk vad man säger. Och ibland så förstår man inte själv vad man säger heller. Så prata lite lugnare. Lite mer sansat. Artikulera. Prata tydligt. Nu ska man inte göra till sig. Eller? Ska man det? Jag vet inte. Ja. Det är inte därför vi är här. Vi är här för att vi ska ta och... Fel knapp. Jag trycker alltid på fel knapp. Jag vet inte varför sätter de inte kartan... Eller jag förstår varför de inte sätter kartan i mitten. Jag förstår det. Den där karaktären. Vi ska ta och plocka de här nu. Och då är det så. Nej, jag sprang åt fel håll. Gjorde jag det? Gjorde jag inte. Jag ska hitåt. Jesus, alltså ibland jag vet inte hur min hjärna funkar. Hur fungerar min hjärna? Jag har ingen aning. Funkar dåligt. Mycket, mycket dåligt. Vi kan se en väg nu. Det gjorde jag faktiskt. Jag skulle ha gått den andra vägen. Då hade det gått snabbare. Men vi är så nära. I've recently learned of a fascinating crystal called Rhodochrosite. The planet Crate, which is said to have impressive healing properties. Okay. Think of the potential remedies we could develop with such a thing. It's enough to get any respectable doctor salivating. Could I trouble you to bring me a sample? Okej, okay, jag åker väl till Crate och gör det. My god, jag hade som snark. Ja. Healing power of crystals. Det finns ju faktiskt de som jobbar med sånt. Eller är ja. Väl införstådda i att det faktiskt funkar att hela med kristaller. Jag är väl lite tveksam till det faktiskt. Men vi... Hejo! Nu ska vi inte prata om det. Nu ska vi åka till Crate. Där, travel. Crate Outpost. Där finns det ett datakort. Då kanske jag kan plocka ett datakort när jag ändå är här. Varför inte?
Då tar vi det också. Jag tänker, alltså, för man vill, ibland så är det de här karaktärsuppdragen där man ska åka från planet till planet till planet. Det enda karaktärsuppdraget som faktiskt var riktigt, riktigt roligt, det var ju när jag fick jaga Aura Sing. Det var kul. Det tyckte jag var kul. Det tyckte jag faktiskt. Men här skulle vi kunna ta faktiskt den här datakortet. Jag tror att datakortet var väl uppe till vänster, va? Där uppe. Jag tror att vi börjar med datakortet. Och då är ju frågan. The big question. Jag ska nog ta och... Hur ska jag ta mitt... Vänta. Det är ju en sån kristall här. Ska jag bara slå dem här och försöka få en kristall, eller? Här. Nu förstör jag ju de här ut. Vi verkar inte få en kristall. Jag har 0 av 10. Är det ett skämt, eller? Ska jag måste göra det här på... Det finns ju mycket kristaller som helst här. Kan jag... jag ska snacka med dig. Ja, men jag gör väl det då. Okej. Okay. Det finns massor med kristaller som ligger här runt omkring. Vad tar de nu då? Blup. Hej! Wait a minute. De där. Det är de som man ska ta. Det är de som man ska ta. Jag har bara fått 2. Det var jättelite. Ingenting än de där. Varför får jag inte någonting av dem för? Det är ju jättekonstigt. Det är superkonstigt. Supermega konstigt. Ska jag måste ta mig dit upp? Oh my god, du måste prata med Vader. Ja, vi tar och plockar kristallerna. Sen efter det så då tar vi datakortet. Nej, vet du vad? Jag struntar i det. Datakortet först. I want the data card. Och då tror jag nog att jag vill ha Boba Fett. Jetpack mechanic. Delivery man. Bounty hunter. Sluta med det där. Du stör mig. Nej, egentligen inte. Du får hålla på om du vill. Grapple. Knock! Varför ska du... Alltså, jag är samma... Jag förtjänar den. Jag gör samma misstag hela tiden. Jag är alldeles för snabb på att trycka. Alltså, en sak borde jag ha lärt mig efter att jag har spelat det här i så många avsnitt. Var inte fet på gröten. Var inte fet på gröten. Man måste som vänta in att alternativet att till exempel grappla eller att hoppa eller någonting sånt. Att det måste komma fram. Så. Och så att det är sådär. Lugn och fin. Sådär, kolla. Det går mycket, mycket bättre om man är lugn och sansad. Lugnt och fint. Lugnt och fint. Och sansat. Sådär, nu vill jag ta Vader. Ja, Vader var där uppe också. All right. Hallå! Vi ska inte ha dem där. Vi ska snacka med någon här borta. Jupp. Var det? Ja, det var här. Okej. Okay. Okej. Okay. Got it. Där har vi dem. Det är såna här jag måste leta. Jag får inte hitta det som andra har hittat, utan jag måste hitta själv. Jag måste hitta det själv. De är lite kinkiga. Lite kinkiga, lite pinkiga. Så, har vi tagit den då? Ja. Nu ska vi ta oss hitåt. Antar jag. Jep. Där har vi... Det är ett minikit som bara väntar på mig. Nej, minikit. Jag menar en kyber brick. Den vill jag ju ta. Oh my god. Ba-ba-ba-ho. Nej. Ska inte använda dig. Jag kan ju ta en protocol droid. Så, dit bara.
Alltså det är lika bra att ta den när jag ändå är här. Va? Cheese. Cheese. Ost. Jesus Christ. Nej. Nu ska vi inte göra massa såna här dumheter. Vi tog Gonkis sig igenom där. Vi sätter ihop. Vi är tillbaka här. Har du magiska krafter du? Jag tror det. Ta Bobban. Vad var det jag skulle göra? Man måste som verkligen så vänta in den. Aj! Vänta, ska jag hoppa ner här? Oh, här fanns det kristaller. Oh my god. Fast det är inte dem jag ska ta. Det är ju inte dem jag ska ta. Ja. Jupp. Var... De ska vara på väggen. Jag ska kasta. Där är en kyber brick. Vi tar den. Ah! Okej. Okay. Det finns massor med de här kristallerna här. Jag vill bara plocka. Där. Jag ser den. Kan jag hänga på den här nu? Nej, jag kan hänga på den. Så kan jag gå runt. Det kan jag inte alls göra. Jag ska ta... Jag ska gå in där. Ah, ja, whatever. For another day. Hur många har vi nu? Nu har vi 6 stycken. Nej. Jo, då har vi. Vart är den sista då? Hej! Ge mig nästa. Fasta den där uppe. Skämtar du med mig? Ta mig till dit upp. Såvida jag inte ställer mig på Gonkis. Nej, fast det kan jag inte göra. Så gör så här. Bara släpper den där. Nej. Det borde gå. Så. Jag tar den ändå. Nej, det här. What? De är lite seg. Hoppa den. Men ursäkta, vad händer? Va? Tror du fortfarande att jag är där? Den tror fortfarande att jag är i röret. What? Okej, vi byter karaktär. Nej, jag vet inte. Okej. Det är lite weird. Där hade vi en till sån där. Hur kan jag missa den? Ska du gå ner nu? Nej. Den tror fortfarande att jag är i röret. Nej, jag är fortfarande i röret. Vad sjukt. Vader, vad håller du på med? Nej, men kom igen. Vilket skräp. 8 av 10. Nu har vi 2 kvar. My god. Vader, kan... Nej, jag tror... Oh my god, det här spelet har verkligen blivit så sjukt trasigt. Det är jättekonstigt. Om jag går ifrån området då? Då verkar det funka. Jesus. Mycket problem var det faktiskt. Väldigt mycket problem. Varför det var så mycket problem? Det är helt orimligt. All right, nu är vi här på sista. Det här tog mycket, mycket längre tid än vi hade förväntat mig. Vart har där? Där. Ja! Så, och en till kanske. Yes! Oh, vilken tur att jag tog datakortet innan jag gjorde klart här. Annars hade jag i för sig kunnat säga att nej, jag vill inte automatiskt åka dit. Jag vill vänta en stund. Det hade i och för sig gått också. Men jag känner mig själv. Jag hade bara tryckt på knappen utan att tänka. Sån är jag. Jag bara trycker på knappen. Jag tänker inte. Jag bara trycker. Trycker på knappen hit och dit. Tänker inte. På i och för sig leva med konsekvenserna. måste allting balla ur för mig? Oj, du jonglerar med. Ah, my faithful miner returns. Oh! But what to heal? Okej, ja. Ge mig karaktären. Healing power of crystals. Ge mig karaktären då. Ska inte... Nej.
Rebel friend. Åh, jag fick en kompis. Nice. En kompis till mig. Nu har vi ytterligare en liten karaktärursling som vi har där borta. Där. Där är den. Vi sätter en markör på den. Så springer dit. La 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 la. 33 klicks. Jag springer fel håll. Nej, det gör jag inte. Det går att springa den här vägen också. Det var den långa vägen. Jag skulle ha tagit den andra vägen. Det hade varit den kortare vägen. Jag tog den långa. Så är jag. Jag har alltid världen. Oj, jag har redan 237 miljoner. Den här, ja. Hey, could you help me out? Ever since old K-3PO here got mangled by debris during the attack, got old Muggins here stuck doing the PA announcements. And as you probably heard, it is not my forte. But we could fix the droid up if we just had the parts in good enough condition. Okay. All we need is someone to go get them. Yes. That's a relief. Vart är delarna? I've been doing this for hours without the parts we need wear down and rust really easily. So getting them from scrap junk is no good. You'll need to buy them brand spanking new from the stores in Coruscant. Got it? Okej, så jag måste fara till Coruscant. Oh my god, vad de här de här uppdragen är, de är ju karaktärsuppdragen tar ju alltså, ska vara helt ärlig så tar de nästan lite för lång tid. Okej. Där är två karaktärer som inte jag har hittat. Okej. Ah, ja. Tillbaka till Coruscant. Jag trodde jag var helt färdig med Coruscant, men det var ju inte. Jag är inte helt färdig med Coruscant. So strange. Very, very strange. Eller inte strange, men det är... Ja, det är vad det är. Det är vad det är. Vi får... kanske att man kan se att det har kommit ploppa fram någon karaktär. Who knows? Who knows? Nobody knows. Nobody knows. Så. Var någonstans har vi shoppen där vi kan köpa alla delar? Köpa alla... Och det var där. Vad är det? Kom igen. Spring! Spring som vinden! Run like the wind! What? Det är 25 delar jag ska ha. Det var dyrt. Ska det ligga i någonting i de här? Nej, de här kanske. Nej. Där, jag ska snacka. Ah, just det, jag kanske måste köpa. Ja. Ska jag köpa den för 3000? Ja. Hur mycket delar fick jag då? Plockar fram någonting. Plockar fram en eller plockar fram flera? Nej, det var flera. Åh. Let's go. Det var alla fem, va? Nej. Jo, nu. Alla fem. Okej. Ja, men då. Då är det lugnt. Det är lugnt, Det är inget problem. Nej, fel. Fel affär. Är det rätt affär? Och ska jag snacka med dig? Trots att du ser lite sketchy ut. Sorry to break it to you. If you're... Nej! You could still catch him up there. Oh my god. Vart tog han vägen nu då? What? Varför är det så många för? Okej, vi kollar här. Tänk om det här är den som jag letar efter. Det är någon som har köpt alla delar. Eller någonting. Någonting åt det hållet. Nej. Okej, var ska vi åka då? Okej. Ska vi åka till Uskur District? Vi får nog göra det. Jag får nog göra det. Nu hoppade jag över liksom vad han sa. Men det var någon som hade köpt delarna så jag kanske hinner komma ikapp. Jag vet inte. Jag får se. Lydia, kom ikapp. Håll ett öga på plånboken, annars kan du bli rånad. Av en shady... Shade McMaxter. All right.
Nu springer jag min egna väg. Blasta, blasta! Oj. Men allting förutom, eller allting till en blaster, förutom självaste blastern. Det är lite, det är bra. Han behöver ingen blaster. In hit ska jag. Gå in, Vader. Jaha, har du mina delar? Ja, han har låst den där inne. Okej. Okay. Oh my god. Pay, ja, jag köper de här. Jag tänker inte försöka vinna dem. Jag betalar för dem. Jag har pengar. Jag har inte tid med något annat. Ja. Nej. Låt mig ta den nu. All right, var har vi då det sista? Vi måste ta oss ut därifrån. De där små slantarna, de fixar ju på ingenting. De fixar ju på ett kick. På ett kick. Ta oss hit, ta oss upp. Oss hit och hit. Hit och hit. Så. Nej, jag ska ta... ska tillbaka till Federal District. Ska jag ta mig tillbaka till Federal District? Nej, du ska inte alls göra. Eller? Skämtar du med mig? Kursan Space! Ah, han hade tagits ut... hade tagits ut i rymden. Det var det. Det var det jag missade i så fall. Det var nog det jag missade. Eller? Var det? Jag vet inte. I don't know. I don't know. Där. De kanske bara ligger här i rymden och skräpar. Det här är något som är här. Där. Så. har jag fått allting nu? Okej. Okay. Let's go. I got it. Gots it. Där har vi min TIE Bomber. All right, då fixar det. De här, alltså om man bara skulle göra karaktärsuppdrag, alltså det tar lång tid. Liksom så här, det är mycket springa fram och tillbaka. Eller hoppa mellan planeter. Jag får en Kyber Brick av detta också. Oh my god, jag hittade alla delar. Kolla här, här får du. Jag jonglerar nästan inte alls. Men kul. Kul att vara här. Jag har fått en karaktär. K-3PO. Oj. Ska jag trycka ihop på något? Nej, vi delar. Nja. Jag fixar det här. Japp. Nej, jag vill att Vader ska göra det här. Kolla vad Vader kan. I can use this. That doesn't sound right. Okej. Men vet du vad? Jag tar den här av dig. Well, that's just my only hope. I think you're beyond hope in this particular. Okej. Tack så mycket. En karaktär där. Nu måste vi kolla kartan. För nu ser jag inte någonting extra här. Jag har 93,88. Hoth Space. Där har vi ändå två karaktärer. Så varför inte ta sig ut till Space? Jag tror att vi gör det. Hoth Space. Och så Travel to Space. Yes. Kanske man kan plocka de karaktärerna ganska relativt snabbt. Kanske går att plocka dem relativt snabbt. Om man bara ska ta och panga på dem. Oj, där var, hände någonting med uppdateringen. Jesus. Där har vi. Du är inte jättelångt borta. Snacka med dig. Hej, snacka. Okej. Accepterar. Jag ville bara skjuta på honom. I run for Nunb. Okej. Mon Calamari Cruza.
Men den... Woo! Det är väl sjukt taskigt. Survivors Yavin 4, okej. Okay. Då tar vi och åker till Yavin 4. For space, yes. Överlevarna, är de i den lådan? That's strange. Det är lite konstigt. Hej. Ja, självklart. Kommer det några som ska mucka gräl med mig? Ja, ja. Vad är det man säger? Det här blir Balbalslottet. All right, kom igen då. Jag ska ta och visa. Är det du? 10 stycken. Ska jag få panga på de här eller? Oh my god, Jesus, vad han var snabb! What? Var är det på väg då? Nu. Jag tänkte bara, har det buggat ur? Det kändes som att det hade kunnat bugga ur. Där. Nu kom det massor. Men varför kommer det inte fram några såna här röda pluttar så att jag kan förfölja dem? Oh my god, jag tror att det har buggat ur. Det är inte helt orimligt att det har gjort det. Vart har vi skeppen då? Alltså, ska inte ni attackera mig eller någonting sånt? Det här är inte bra. Kan jag ta mig ifrån eller? What? Okej, en. Jag fick en. Det här kommer ta en evighet om jag ska lyckas med det här. Det är som att de... Alltså det var ju väldigt, väldigt omständigt att försöka skjuta på de här. Jag kanske inte lockar på dem heller. Alltså, connecta mot dem. My god! Hur kan... What? Vänta, vi gör så här. Exit deep space, yes. Jag kommer tappa min progress. För jag har i och för sig inte fått någon progress. Det här är bara rent skräp. Alltså, det har ju uppenbarligen fallerat. Då ska jag måste vara liksom jättelångt ifrån dem. Man ser inte ens vart de är. Det passar. Okej. Okay. Jag måste skjuta... En bit för, ska jag måste vara förutseende och se vart du ska åka någonstans. Det här kan inte stämma. Det här är helt orimligt. Det kan inte stämma att det ska vara på det här viset. Så här har det aldrig varit när man ska skjuta. Vilket skräp. Nej, jag hoppar ur det här. Det går inte. Yes. I will lose progress. Det spelar ingen roll att jag förlorar liksom det jag gjort. För det där var buggigt. Det där måste ha varit buggigt. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Is he going to be all right on his own back there? I'm more worried about us being stuck in this crate. I don't know about you, but I could do with visiting the refresher. Det var Yavin 4 jag skulle till. Så. Fast. Nu har jag ju lådan där. Men frågan är om lådan... Om lådan vill hjälpa mig. Karaktär. Undrar om man ska snacka med den där karaktären igen. Där är Therese. Det vill jag inte ha. Jag vill inte ha pengarna. Don't need the money. Jag ser inget. Alltså det kan... Det kan mycket väl vara så att nu har bara hela spelet valt att jag har valt att lägga av. Vet du vad? Jag tycker inte funka nu. Ska det vara den där karaktären? Jag är på väg.
Så det var upp. Stadkommet, nej. Vi ser, vem är det här? Vad är det här? En bounty hunter. If you want this ship back, you're gonna have to catch me. Yes, I will. Okej, okay, vi provar det då. Var tog han vägen? Where did he go? Där. Jesus, vad snabb han är. Det är helt sjukt. Nej. Var tog han vägen? Where did he go? Gossi. Inte ditåt. Nej. Inte ditåt, nej. Ditåt, nej. Var tog han vägen? Vart har han gått igenom sig? Vänta, där. Nu ser jag en röd pil. Där. Yes. I won't steal any more ships, promise. Ah, det var sån där. Det var inte en karaktär. Det var, jag ska bara... Hoth base. Alltså jag tror allting verkar ballat ur. Så vi åker tillbaka till Hoth base och sen så jag tror vi får helt enkelt avsluta. Jag tror jag måste starta om spelet för det verkar saker och ting verkar inte riktigt fungera som jag hade hoppats på att de skulle göra. Någonting har hänt och vad det är jag vet inte. Men det var ju som ni såg det var ju helt orimligt bökigt att försöka skjuta ner de här TIE Fighters. Jag tror inte att det ska vara så svårt. Att man ska måste verkligen liksom jaga dem på det där viset. Det känns helt orimligt. Men i alla fall ska det komma fram såna röda pilar så man ser vart de är också. Det är liksom det är ett basic uppdrag. Men hur som helst, vi avslutar här så fortsätter vi i nästa del så missa inte det. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som är pappan och med kraften. Var med dig.